Hallå, hallå och välkomna tillbaka till Final Fantasy Mystic Quest. Fred här som vanligt och vi fortsätter vidare i vår torn här. Pazuzus torn, för detta Ottos torn, i vilket fall den stor del som ska någon få stryk. Och ska fortsätta se hur det går för vår hjältar. Useless and more useless. Se där, ett bord kommer av kompetens. Är det här verkligen samma par? En kista är väl då. Strike first. Yes. We approve of this. Så nu passar det på. Don't cure. Bastard. Stridslektioner, offscreen kanske, sen jag spelade sist. Eller bara tillfället. Så får vi se. Jag ser inte så några risker med här. Prova min nya spell! Flare! Dammit! Nu fick jag känna mig mer. Thank god. Give me that chest. Excalibur! Fan, jag minns inte att den brukar finnas i en kista i en torn. Ah, ja, vi har klaga. Vad ska jag nu? Puff! Jag får nya svinesvärd. Swing! Lite större än Kelly.
särskild egenskap. Nope. To turn. Jag hade sagt att det var på tal i alla fall. First. Bitches. Ow. Fire bad. Swing. Of course, Quake gets a little jobbigt som gubben och smittorna. Thank you.
that and that. Good, good. Bad. Good. Yes. I'll take it. Black. Purple. Boom. For the sleepy times. Can't confuse me. I'm asleep. Really? Rainbow? Partners in Derp. It's Pazurzer. Well, what happened? So what did I interact it? The books are awesome in there. Okay, where are we in? Heal. Flare. No one is darker. That's just so not nice. Let's add in switch. Yay, I leveled. Stop playing your beautiful music! So annoying! Hard! I don't like the look of these.
Boom. Whatever. Who cares? It's fine. Det är bara lite exploderat. Ow. Well, that could have gone better. The cure. Boop.
That's not good. Heal. Ow. Hoppas att det inte kommer att reflekteras på nu. För det vore verkligen sugigt. It did. Ow! Det var det jag... Sit down now, okay. Okay. We've learned a valuable lesson. Försöker vi igen. Excalibur. Sections is down, okay. Missed! Naughty boy. More flare. Or flare. For days. Nu är jag inte glad alls. Double arrow.
Huzzah! Take that, bird. The wind crystal! Found the sky coin. Alright. Break it! that never gets old. Då är vi väl färdiga här, antar jag. Nej, jag tror att jag har hittat alla skatter och sånt, så då sticker vi härifrån. Exit! Whee! Back to India! Jag ser vad gubben har att säga. We still have Captain Mac to worry about. Spencer said you'd help. Reuben, you're not dead. Reuben, you okay? I guess what I found when I fell. A stairway atop of the folks' tower. Well, isn't that convenient? Stairway? I've got it. If we refill the dry lake, we can save Captain Mac. Oh. Go to Spencer Tunnel. Set a bomb there, and the water in the upper lake will spill into the dry lake. Spencer's tunnel's caved in. There is one way. Power the Rainbow Road machine with Thunder Rock, you can reach Spencer's place. Dad will know about this. I guess, okay. Would you take care of Norma? Because she needs taken care of, apparently. Reuben and I would know the Focus Tower well, so we'll be back from Fireburg in no time. Yeah, of course! Bye, Kaylee. Reuben joined! Hooray! Please help my dad. Thank you. Remember, keep your eyes on the rope bridge. Say hello to Arian. Fall into Albony and then clamp me on. I can see forever! Forever, told. Oh, I'm walking to the Fireburg door. Interesting how it goes. Tell me what came in. Thief is looking for you. Well, I guess I'll head back to Aquaria. Hope. See you again, kid. Okay. Ska vi gå till Aquaria då, eller? Nej, nah, inte alls till Aquaria skulle jag, utan jag skulle stanna High Fireberg och prata med den här typen. Arian, you ever heard of Thunder Rock? Of course, wait a second. Here, take it. Det måste man uppskatta. Inga långa quests eller någonting, inga djupa dungeon för att hitta den. Han hade den under huvudkudden. Så ska det tas. Right, nu går vi tillbaka till Windia. Okej. Då ska vi prata med Otto igen. Fram och tillbaka, hit och hit, How's Thunder Rock, huh? Have you?
tower are completed. Now you can go to Spencer's place. Okay. And where do I do that exactly? Oh. Look at that. Spencer's place. Hooray. Let's blow that area up with a big grenade! Boom! Well, that worked. I did it! Let's tell Kaylee. Okay, vi kan ha sabbat gud vet hur mycket ekosystem och annat, men vi har dömt ut vatten i alla fall. Och vi här då. Jag kan verkligen inte använda bomber bara för att jag är inne i den här. Se, kanske rasar på mig, men... Ja, okej. Okay. Så den vägen kan inte gå. Whatever. Det här finns inget. Springer vi bara tillbaka? Boop. In genom här. Och så ut där. Naha! Yay, the mobile is crushed. Poof! Nu är det bättre. Jag vill tillbaka till Windy då. Jag ser like it's beautiful there. Work, the ship is afloat. Thanks, I'll head there now. The ship's full of monsters. Let us go first. How do you know that? You have this Captain Captain Dad, when you find him, then he'll know I'm coming. Steve Captain Cap. Just det, låt oss män gå ett annan det, för det är uppenbart att du inte vet hur du försvarar dig själv. What with your weapons and magic? So how do I get there? Praktiskt så att skeppet flöt precis hit. Åh, vilket litet skepp! Jag tror att det kan bli lite problem här. Åh, fuck it. Stormar oss ut. Ja, i vilket fall, jag tror att vi är färdiga för den här gången. Vi ser ingen boss i alla fall, och sen vimsar runt en massa. Så vi får ta upp det här ifrån sen. Jag får tacka mig för mig för den här gången, och som vanligt så hörs vi i nästa video. Hejdå!